Det här är ju ganska sensationell utveckling får man säga. Jag tror att partiledningen Jan Björklund och de andra i Liberalernas ledning hade räknat med att Erik Ullenhag skulle vinna den här matchen ganska enkelt när han väl gav sig in som kandidat. Men Nyamko Sabuni har uppenbarligen lyckats väldigt bra med sin kampanj. Hon har ju rest runt i landet och talat med många medlemmar och hon har varit med på de här utfrågningarna och tydligen vunnit gräsrötternas förtroende. Och skulle man nu lyssna på vad medlemmarna, vad gräsrötterna, de flesta, majoriteten där säger, så borde det ju bli Nyamko Sabuni. Fast ännu är det inte klart. Stockholms länsförbund har ännu inte gett besked. Det är ett av de tre stora länsförbunden. Så att striden inte är helt över ännu, men det lutar onekligen åt Nyamko Sabuni om man tittar på vad gräsrötterna tycker. Varför tror du att gräsrötterna har den här känslan eller lutar åt Sabuni medan kanske de ledande delarna av partiet kanske lutar lite mer åt Ullenhag? Varför har vi den här skiljelinjen? Ja, det är lite grann samma konflikt som var när man tog ställning till regeringssamarbetet om man skulle stödja och släppa fram Stefan Löfven och ingå samarbete med honom eller inte. Då kunde Jan Björklund fortfarande utöva sin auktoritet och han var väldigt för det samarbetet. Men sen fanns det en betydande opposition emot det som hellre ville samarbeta med Moderaterna och Kristdemokraterna och släppa fram Ulf Kristersson och som också var beredda att samtala med Sverigedemokraterna. Medan Jan Björklund var oerhört stark emot att man skulle ge Sverigedemokraterna något som helst inflytande, var emot att man skulle prata med dem och lyckades få med sig partiet på att man istället skulle släppa fram Stefan Löfven. Nu har Björklund ingen auktoritet längre, han är i praktiken borta och då kan de medlemmar som tycker något annat, för att Nyamko Sabuni har i större utsträckning stöd för dem som är beredda att samtala med Sverigedemokraterna. Hon har starkast stöd hos borgerliga väljare på högerkanten. Hon har starkt stöd bland moderater och kristdemokrater som då hoppas på att man ska kunna ena alliansen igen och kanske på sikt bryta upp det här samarbetet med Stefan Löfven. Så det tror jag är en orsak till att hon har kunnat komma fram nu. Och sen kanske i de här utfrågningarna som har varit så har kanske inte Erik Ullenhag varit så tydlig, medan Nyamko Sabuni har stuckit ut hakan och ibland kanske hamnat lite fel men ändå varit tydlig i sina ställningstaganden. Vad tror du skulle kunna stoppa Nyamko Sabuni just nu? Som vi har pratat om så har ju två av de tre tyngsta förbunden kommit ut nu för att nominera henne. Är det något som du ser kan stoppa hennes kandidatur? Ja, det är det, för att ombuden behöver inte rösta som medlemmarna tycker. Ombuden kan välja att rösta på Erik Ullenhag även om det finns en majoritet för Nyamko Sabuni bland medlemmarna. Problemet med om det skulle bli så, det är ju att då kommer ju partiet att vara oerhört sargat och då kommer ju många medlemmar att tycka att deras röster, att man inte tar hänsyn till vad de tycker om man väljer Erik Ullenhag trots att Nyamko Sabuni har ett starkare stöd bland gräsrötterna. Så det är bäddat för en mycket svår situation. Nu vet vi ännu inte vad Stockholm säger. De ska ge besked imorgon eller på tisdag. Mm. Och sen ska valberedningen komma med sitt ställningstagande efter midsommar. Och som det ser ut nu blir det ju svårt för valberedningen att föreslå någon annan än Nyamko Sabuni. Men vi vet ännu inte. Striden, det är oerhört spännande. Det är väldigt dramatiskt. Vi vet ännu inte var det slutar.